Det finns många vägar som leder till Stockholm, men idag ska vi prata om det snabbaste, smidigaste, effektivaste och, törs jag säga, bästa sättet att förlora allt du äger. Så till att börja med är det jätteviktigt att du klickar bort den här videon, för annars finns det en risk att du kommer lära dig någonting som gör att du är mer ansvarsfull med dina pengar. Och det är ju inte vad vi vill idag. Kom ihåg att prenumerera på kanalen för när kasinot, som några kallar börsen öppnar är det viktigt att ha koll på följande saker. Så vi ska dela min skärm här så ni kan se lite vad jag refererar till. Um, sådär, där ska vi kolla som mitt ansikte är kvar i bild. mina mikrofon till och med. Uh, ja. Det är jätteviktigt att du vill tjäna pengar fort. Uh, vi ska inte se det här som liksom en long term Eh, tillväxtkurva. Vi ska liksom inte försöka tänka på ränta på ränta utan vi vill tjäna pengar idag. Vi vill ju vara rika idag, inte imorgon. Eh, och sen är det också jätteviktigt att du har en strategi eh, och tra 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 tradear eller investerar base baserat på eh, allt annat än kunskap egentligen. Eh, efter den här videon kan du gå in och kolla på massa influencers, sådana här gurus, som är jätteduktiga på att berätta exakt vad du ska investera i och hur många gånger pengarna du kommer få på jättesnabb tid. Det är ett jättebra ställe faktiskt att liksom hitta platser där du kan förlora ditt kapital. Så är det. Så när du känner FOMO, Fear of Missing Out, då måste du agera liksom snabbt. För om du inte då köper någonting, bara rusar iväg, då finns det ju en risk att du lämnas bakom. Och det vill man ju inte. Så det är viktigt. Lyssna på vad andra säger och trada efter vad de gör. Inte liksom vad du kan eller vad du har lärt dig utan fokusera på att få fisken istället för att lära dig själv hur du fiskar som man säger. Sen en annan sak som vi ser många göra det är att använda extremt hög hävstång. Också superviktigt. För om du inte har hög hävstång, hur ska du då kunna göra tusen gånger pengarna på ett år? Det säger sig självt egentligen. Um, ja Sen, medan du gör det, har den här väldigt höga risken, så kommer vi då till punkt 4, någon har lagt upp här. Och det är då att du tar lite random positioner. Dels baserade på andras tweets, som det står här. Dels baserade lite på magkänsla, lite på FOMO och sådär. Ja, gör lite irrationella beslut. Och sen, när du misslyckas, vilket du kommer göra ibland, då är det viktigt att du blir arg. Känn att du vill vinna tillbaka de där pengarna liksom. Mm. Nej, skämt åsido. Det här är ju förstås absolut inte så man ska göra. Det säger väl sig självt, men för de som jag inte förstod det. Ja, skulle jag väl nästan. Nu ska inte jag rekommendera saker, men jag personligen hade ju kanske inte försökt hålla till på börsen då. Det är jätteviktigt att man gör typ motsatsen till allt jag sa. Trading är, det finns så extremt mycket att lära sig. Det finns så extremt mycket att hålla reda på. Många ställen att ge bort sig. Så lär dig er av era misstag. Försök ta bra beslut även om det är svårt. Var medveten om riskerna, var medveten om potentialen. Och fast är det inte. Ni har inget förutom tid att tjäna pengar i marknaden. Och det finns så mycket mer än pengar att fundera på i livet. Men det var en liten snabb video. Fick inspiration av en annan som gjorde någonting liknande med hur du typ tappar motivationen för din vardag. Men som sagt, då, prenumerera gärna på kanalen och lämna en like så kanske vi ses i nästa video som sannolikt kommer vara lite mer relevant och realistisk. Hej!